Kvällens första fråga, Sanna. Din sjätte för 20 000, jag undrar. Vad heter tv-kocken som regelbundet brukar medverka i Trädgårdstider med Pernilla Månsson-Kolt? Tamara Press, Tarek Taylor, Thabo Motsiloa eller Roscoe Tanner? Ja, det här var en fråga som jag faktiskt är helt säker på att det är B, Tarek Taylor. Helt säker? Ja. Har du tänkt klart? Jag har tänkt klart. Jag hajar ju till här när jag får se namnet Roscoe Tanner. Va? En gammal tennislegend, är ja, det? Ja, han som alltid ryckte sig i tröjan på höger axel, tror jag det var. Fantastisk serve och volley-kanon på typ 80-talet. Ja. Borde jag kanske veta. Sent 70-tal, förlåt. Ja, där någon gång. Men strunt i Roscoe Tanner. Tarek Taylor är rätt svar, att du har 20 000 kronor. Kändes bra. Det kändes bra. Bra start på kvällen här. Sjunde frågan. För 30 000 kronor den här gången. Här kommer den. Nu, Sanna, undrar jag. I vilket land fanns regenterna Peter den store och Katarina den stora? Ryssland, Österrike, Tyskland eller Frankrike? Läser jag en gång till först här så att jag inte stressar så mycket. Peter den store och Katarina den stora. Och spontant innan alternativen kom upp så tänkte jag Ryssland. Så jag har beslutsångest. Jag har jättebeslutsångest. Du var så nära där. Jag var så nära att säga att jag ska chansa. Var det så? Ja. Och då kändes det inte riktigt bra, eller? Men jag är ju rädd att misslyckas. Det blir prestationsångest. När jag har tre livlinor kvar, det är lite dumt också. Och så känner jag att stjärnorna kanske inte... De kan vara bra att ha senare. På någon annan fråga. Så att... jag tar magkänslan. Du gör det? Ja, jag gör det. A, Ryssland. Har du tänkt klart? Ja. Det vill jag inte se. Känns det jobbigt nu? Ja, det känns jättejobbigt redan nu. Peter levde över sekelskiftet 1600-1700 och Katarina på 1700-talet. I Ryssland, och du har 30 000 kronor! Tack! Där fick du vara med om en lite pulsrush. I vilket landskap finns det vilt levande myskoxar? Lappland, Härjedalen, Dalarna eller Norrbotten? Det var en bra fråga det också. Myskoxar. Myskoxar. Och om jag inte är helt ute och cyklar i faunan så finns det myskoxar inhägnade i Härjedalen. Där vi brukar vara där på vintrarna. Men frågan är hur långt upp. Så det är ju min första tanke att det också finns vilt i Härjedalen. Men det är som jag sa på förra frågan. Jag vill chansa, men jag har tre livlinor kvar. Och frågan är vilken av dem som kan hjälpa mig. Jag tror att ringa en vän. Vill jag ha kvar senare? 50-50. Stjärnorna. Nej, tveksam på stjärnorna måste jag säga. No offense. Jag väljer att gå på magkänslan igen. Ja. Jag satsar på B, Härjedalen. Har du tänkt klart? Ja. Det finns bara en liten stam i Sverige, i det här landskapet, max ett tiotal. Invandrade från Norge i början av 70-talet. Och då vet vi att vi hamnar i Härjedalen. Du har 50 000 kronor! Mer vatten. Mer vatten. Fråga nummer 9 lyder.
Vilken yrkeskategori får vi företrädesvis följa i tv-serien Tunna blå linjen? Sjukvårdspersonal, polisen, räddningstjänsten eller socialtjänsten? Jag har själv inte sett den. Så jag har inte följt den här yrkeskategorin. Men det handlar ju om polisen. Ingen tvekan? Ingen tvekan. Polisen. Har du tänkt klart? Jag har tänkt klart. Närmare bestämt polisen i... Kan det vara i Stockholm kanske? Kan det vara i Malmö? Malmö kanske, ja, det kan det vara. Ja, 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 Malmö. Så det var bra. Klart, Malmö. 75 000 kronor är dina för det rätt svarat. Och jag undrar, vilken av följande platser hör inte hemma i den nordiska mytologin? Asgård, Midgård, Utgård eller Godegård? Alltså, Midgård finns ju definitivt i nordiska mytologin. Och Asgård tror jag också. Sen är jag lite osäker på Utgård och Godegårdar. Jag tror ju att, alltså, precis som på de andra frågorna, att den första känslan jag hade, det var Godegård. Tar jag 50-50... Blir Godegård kvar då, då är jag ganska säker på att det är den som är den felaktiga. Jag tar 50-50. Första livlinan. Ja. Be datorn plocka bort två felaktiga alternativ och följande händer. Kvar är Utgård och Godegård. Det var ju de två du valde mellan. Ja, det var ju det. Den risken finns när man tar 50-50. Men Utgård... Alltså det ringer en klocka långt, långt, långt bak här i någonstans vindlingarna att... Utgård är en plats i den nordiska mytologin. Nej. Det. Godegård. Utan livlina. Utan livlina. Har du tänkt klart? Ja. Gode Gud. Godegård. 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 Vet du vad? Nu sitter det en samling människor i en ort utanför Motala i Östergötland och säger: kan hon inte det här? Är inte det här världens lättaste fråga? Vet du varför de säger det? För att de bor i Godegård. De bor i Godegård. Det är rätt svar att du har 100 000 kronor. Och i Utgård bor jättar och andra onda väsen och sådana saker. I vilken av följande grupper har Eric Clapton inte varit medlem? Cream, The Yardbirds, Derek and the Dominoes eller The Who? Här kan jag läsa frågan hur många gånger som helst och alternativen. Och känner att jag gillar Eric Clapton. Jag... ingen aning om vilken av grupperna som man inte har varit med i. Så här får det bli en livlina direkt. Och då tänker jag så här att det blir Stjärnorna. Nej, ska du verkligen? Ja, jag känner det. Det är dags för dem att få träda in nu. Stjärnorna, vakna! Jag kan nästan lämna över till Marika och Titti tror jag i detta fall. Ja, vad intressant. För du brukar ju ta musikfrågor annars. Ja, men nu lämnar jag över den här. Ja, får höra. Ja, min spontana är, jag vet att han inte har varit med i The Who. Nej, det tänkte jag också. Men jag kan inte, vi ska få lite mer expertis, tänker jag. Och jag kan säga med 100% säkerhet att det är The Who som ska bort. Åh, vilken tur. Men vi kunde alla tre. Alltså, tack. Nu har vi fått tre... svar från Stjärnorna här, men jag måste ju hålla mig till reglerna och konstatera att du har ju faktiskt inte svarat än, så vi vet ju inte. Nej, nu ska vi se om jag tänker lyssna på dem eller inte. Ja, precis. Ja, vänta nu, vad var det ni sa? Ni sa det, The Who. Det blir mitt svar. Jag litar fullkomligt på dem. Har du tänkt klart? Ja.
The Who är ett svar som ger dig 150 000 kronor för det rätt svarat. Bravo! Allihop! Alltså, vilken pass. Ja, du verkar alldeles spattig i kroppen.